Idag så delar vi ut cyklar till testresenärer som får låna elcyklar en hel månad. Ett fantastiskt projekt. Jag skulle själv vilja prova, men eller så går jag och köper en. Den gasar! Är det annorlunda mot en vanlig cykel? Ja, det är det. Är det första gången? Ja, det är det. Är du helt frälst? Ja, jag har inte hunnit bli det, men jag tror jag kommer bli det. Jag ska cykla 1,3 mil imorgon, så det blir... Du kan inte stå där uppe, då kommer du köra över. Hallå. Okej. Ja, men hörni, vi ses om 100 år.